Adam Larsson har nyss fyllt 18 år och precis tagit körkortet. Trots det är han redan inne på sin andra A-lagssäsong med Skellefteå AIK. Förra året bestämde han sig för att hoppa av skolan och satsa helhjärtat på hockeyn. Och satsningen har verkligen gett resultat. I den senaste rankingen av NHL-scouterna ligger Adam Larsson i topp på Europalistan inför sommarens NHL-draft. Ja, det är självklart jävligt roligt där. Men samtidigt försöker jag inte fokusera så mycket på draften just nu, men det självklart är det kul. Larsson är som bekant nyss hemkommen från junior-VM i USA, där Sverige slutade på en fjärde plats. Skelleftebacken imponerade stort under turneringen, mitt framför ögonen på NHL-scouterna. Jag hoppas de uppskattade det jag gjorde där, så det kändes ändå bra och så vi får se hur det blir. Men trots att intresset för honom är stort i NHL känner han ingen stress över att åka dit. Jag vet faktiskt inte. Det skulle väl vara. Känns ganska tryggt att vara kvar i Sverige några år till, men det känner man att man kan ta chansen, då tycker jag man ändå man borde göra det, men jag har som sagt inte tänkt stressa framåt. Just nu ligger Larssons fokus till 100% på Skellefteå AIK och det kommande slutspelet. Jo, det ska bli jävligt roligt. Vi har ju Nu leder vi. Nej, det kanske inte jag. Vi ligger två i serien, så vi har ändå spelat bra i slutet också. Så det är bara fortsatt jobba som vi har gjort. Sen blir ju självklart slutspelet en stor grej i år också. När vi har så pass bra lag. Så det blir riktigt intressant.